I Allsvenskans sista omgång spelade Kalmar borta mot Halmstad. Och det skulle till ett mindre mirakel om Kalmar skulle tappa SM-guldet till Elfsborg. Kalmar var tvungna att förlora samtidigt som Elfsborg måste vinna och ta in hela 9 mål för att knipa guldet från smålänningarna. 9693 åskådare var på plats på Örjans vall och en stor del av dessa var tillresta Kalmar-supportrar. Som kommit för att se sitt kära lag ta det första SM-guldet i klubbens historia. Och Kalmar inledde bra. I den 13:e minuten samspelar Sobra Lense med Patrik Ingelsten. Och det är Sobra Lense som med en fin yttersida sätter bollen bakom Magnus Bane i Halmstad-målet. En perfekt start för Kalmar och de tillresta fansen var i extas. Några minuter senare får Halmstad en frispark i bra läge. Lagets skyttekung Anselmo skruvar bollen fint över muren, men Petter Vasto är med. Kalmar drabbas av 2 tunga avbräck när först målskytten Sobra Lense och sen Viktor Elm tvingas kliva av på grund av skador. Men man fortsätter ändå att skapa. Abiola Dauda är mycket nära att göra 2-0 i slutet av första halvlek. Men bollen tar i stolpen. I andra halvlek tar Halmstad över kommandot. Och i den 50:e minuten får Emir Kujovic bollen av Anselmo. Och han kan enkelt rulla in kvitteringen. Behärskad bredsida av Kujovic. Lite senare var Kujovic återigen framme. Den här gången så avvärjer Vasto. Men Halmstad skulle ta ledningen och det är ett riktigt kanonmål av Andreas Johansson. Bollen är en perfekt båge över en chanslös Kalmar målvakt. 2-1 i Halmstad och kanske smögdes in lite nervositet hos Kalmar-spelarna. Han får verkligen en härlig träff där, Andreas Johansson. Men som så många gånger förr under den här säsongen var det Patrik Ingelsten som skulle frälsa sitt lag. Han vinner bollen mot 2 Halmstad-försvarare och han sätter den bakom målvakten. Ingelsten gör sitt 19:e mål i årets allsvenska. Mest av alla och guldet är Kalmars. Patrik Ingelsten, stor hjälte i Kalmar. Och matchen slutar 2-2. En otrolig glädje naturligtvis hos Kalmar-spelarna. Klubbens första guld någonsin är resultatet av en målmedveten och långsiktig satsning. Joakim Lantz är en av spelarna som får lyfta Lennart Johanssons pokal. Och nu väntar en härlig bussresa hem och flera dagars firande i hela Kalmar. Kalmar FF, svenska mästare 2008.